Tja! Hej allihopa. Och idag har jag väldigt lång rast. Nu på tisdagar. Då jag spelar in detta så. Jag ska gå och kolla om de kollegorna inte har lektion. Har de lektion kan jag inte vlogga dem. Och jag vet ändå att de kollegorna inte kan sluta så här tidigt. Tjena! Åh, tjena! Minne alltså, du kan inte tänka dig. Jag vet inte hur mycket minne jag har på min telefon. Men jag ska i alla fall kolla var tjejerna håller hus. Tjena vloggen, prenumerera. Ja, prenumerera. Ja, det är klart den ska ut på YouTube. Varför ska den inte göra det? Asha. Tjena Oskar. Tja. Åh, åh. Oskar Reimers YouTube Gaming. Det stavas Oskar med K. R-E-I-M-E-R-S. Oskar med K. R-E-I-M-E-R-S. Mellanslag först. R-E-I-M-E-R-S. Ja, jag vill bli fett jävla populär. Mer populär än Bluffsen. Som är min kompis. Han har 60 prenumeranter. Och jag vill bli mer populär än Bluffsen i alla fall. How you lose like your life? Shut. Oh. Känner du ska? Kolla tjejerna brukar jag inte hålla just här. Jona är ändå inte här ändå. Alltså den bästa av alla som är sjuka är i alla fall Jona. Nej, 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 nej. Att jag absolut inte tänker springa. Jag tänker absolut inte springa. Titta en häst! Va? Titta en häst! Det där är väl ingen häst eller? Det finns ingen häst i den här bilden överhuvudtaget. Jo, men du har inte ritat en häst. Det där är ingen häst. Jo! Hästar, de har öron, de har huvud, de har kropp, de har ben, de har svans. Var är det svansen? Var är det svansen? Där! Där är väl fan ingen svans. Den kan inte ligga i luften. Svansen måste väl ändå vara kopplad till kroppen. Det är bra, det där är en kropp det där säkert. Det var en jävla smal häst. Du ser för fan, det är ingen häst. Det är ingen häst, inte i närheten av en häst. Men fan, ska vi det sånt va? Nej, men kunde ni inte säga det för att göra någon glad? Men vadå, vill att jag ska ljuga det? Det är det du vill, men vad fan, då kan vi skita i allt uppe i lagen. Då kan vi kalla vad som helst för vad som helst. Titta här, vet du vad det är för någonting? Det är inte gravitation, det är helig ande som fångar pennor. Han gillar pennor, kör det. Och vet du vad det här är? Det här är en slamsug. Det blir för fan anarki. Örjan, sluta nu. Följ mig. Tror att du skulle behöva lära känna barn. Vadå, jag är väl ingen jävla pedofil. Lära känna, sa jag. Nej, jag tycker absolut inte lära känna barn. Du kommer komma med. Hej Oskar. Tja. Thank you.
Tjena kungen. Tjena Jakob. Hej. Leo. Hej Oskar. Leo. Oskar. Får jag med? Får jag med? Jag ska se på skalet. Hej. Tjena. Hej. Oh my god, shit. Åh, det är Oskar. Hej, vad vet du? Hej, vet du? Ja du, var kan de vara någonstans? De kollar tjejerna. Men varför letar du efter dem? För att det är det bästa jag vet. Vad? Alltså. Oskar! Kan du säga Lego och Plata Man? Säg så. Lego och Plata Man! Legend! Alltså Aron följer efter mig. Nej, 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 nej. Jag har inte tid att komma till er. Tjena Oskar. Åh, tja. Är det Youtube? Det är Youtube. Kan han suga kuk? Nej. Vad fan, så säger man inte. Vad sa du till den? Han sa min YouTube-kanal säljer kuk. Eller jag menar suger kuk. Det är bra. Oskar, de coola tjejerna kan se och äter. Nej, de har redan ätit, det har jag sett. Hur vet du det? Jag har ju sett det, Aron. Men har du stalkat dem? Stalkat dem har jag inte gjort. Har du inte? Nej. Nej. Varför skulle jag stalka? Men du vill ju alltid vara med dem. Ja, men... Där! Hej Oskar! Oskar, Greta och Emilia! Får du med? Ja! Hej Oskar! Oskar, Alma! Hej vloggen! Vill du också vara med på vloggen? Ja! Var du... Nej, ska inte du äta bamba? Va? Oskar, ska inte du äta bamba? Nej, jag har redan ätit. Här är de coola tjejerna. Ja! Du var Greta och tittade på din Youtube i morse. Det har de sagt till mig. Ja. Oj! Det var så bra. Ja. Hur var det? Och den känner Youtube. Ja, tjänar du på er? Tjena Oskar. Äldre gubbar. Äldre gubbar. Ja, så. Är de det tycker du? Jag bryr mig inte så mycket om dem. Inte. Nej. Bossen. Wow. Skolan. Alla är som blir med. Får vi vara med i vloggen? Oh, det där gillar jag. Okej, okay, det är bra att ni gillar det. Vad för lektion nu då? Det är en lång rast tills gympan börjar. Så jävligt lång. Alma och Emilia. Nu sätter vi på bänken. Alltså den där dörren lät lite som det var en hemsk vissling liksom. Mardröm, ja. Värsta mardrömmen. Det är typ som det är, Emilia. 28 veckor sedan för 8. Vem kan man vara med dem? Oskar. Ja, Emilia. Vad gör ni på idrotten? Det har jag ingen aning om. Det är olika. Jag gör det. Tjena det yngre pojkar. Ja, de är yngre. Och du är så stora bossen. Jag är yngre än två av de coola tjejerna. Och äldre än två av dem också. Jaha, vem är du äldre än? Jag är yngre än Greta och Alma. Och jag är äldre än dig, Emilia, och Svea. Men om jag... Även om Ingrid inte går där vet jag inte när hon fyller år. Nej, hon fyller år typ i Svea, två dagar innan. Oj, så jag är äldre än tre i så fall. Ja, hejdå tjejer. Okej, hejdå tjejer.
See you later! Wow! Akta dig Cornelis! Tjena! Köp! Hej! Vi ska gå och spela Fortnite nu. Fortnite time! Fortnite är inte kul! Nej, det är inte det där vi kör. Okej, nu ska jag... Nu ska jag göra så här. Du ser ut som en bralla. Jag bor i Lagos, en valla. Jag bor i Drammen tillsammans med brodern. Du kommer aldrig träffa modern. Nej, nu lär du dig hyss. Även fast du var snäll som nyss. Nej, nu lär du dig hyss. För du håller dumt hus. Jag har löpningsskills och sjukt många drills. Jag är bättre än Lace. Man, give me some days. Nu står jag här med dig och ser fortfarande ner till mig. Men strax när jag slaktar dig kommer Max och slaktar mig. Jag har en eka. Och när Champions pekar på dig får du inte slå honom, för då kommer det skrika åh nej, ups. Jag spelar Fortnite några dagar. Fortnite är så ganska bra. Fortnite är det som stärker salt. Ja, det är för kallt. Du har en bil, du äter fil. Jag sätter ut en viktig gottepil. Du har en bil, du äter fil. Jag sätter ut en viktig gottepil. Jag har fina höghus på min Minecraft-värld. Träffa mig i mitt hus så får man ett svärd. Oh my god. Det är en parodi på Jakobslåten. Jakob är en låt som min kompis Theodor har gjort till mig. Jakob med C. Ja, den är, han har skickat den till mig. I alla fall. Tjena Leo. Vad kör på er? I can't meet them again. It's right. I can't. Ja, oh, jag har redan ätit. Och tjena Lian Bäck. Tjena Oskar, får jag vara med på din vlogg? Tjabba. Tjabba. Vloggar du? Ja. Tja. Han äter donuts och det är inte gott. Den där fege Oliver. Vilka är det där? Åh, Joel! Joel, Joel, Joel! Jag måste till honom! Åh, tjabba! Joel! Tjena! Det kommer Erik! Erik också! Där är Erik! Åh, Erik, kom! Erik, kom, Erik, kom! Wow! Egentligen får jag inte gå in dit. Det är för femmorna. Tja! Åh! It was very nice to meet Emilia, but Noah, how can I feel about it? Oj, där är mitt klassrum. Och vi skulle bara vara där en gång idag. En enda gång. Och den här dörren är öppen. Bra.
Så var tror jag alla ska vara? Jag ska förklara dem bara oss. Men du snäpper ju med dem. I have made this every time. Oj, titta. Han tagit det av. De dödar mig! Oj, oj, oj. Jag måste stoppa dem. Kommer de döda honom? Var är de någonstans? Inte han i alla fall. Känns inte som det. Och de coola tjejerna har lektion, så de kan jag inte träffa. Inte igen. I alla fall. Här är det stället där jag dansar med de coola tjejerna. Det var den första gången då. Ni fick se de coola tjejerna som sagt. Ja, Emilia hamnade på en video innan. Själva Svea, Ingrid, Greta och Alma också kom. Snälla, ta och röka många gram eller poppa mycket tram. Mer än några, mer än lite. Eller, fler än några, mer än lite. I alla fall. Ja, tjena. Ah, vad jag känner mig trött. Fan, cool det alltså. Ja, de coola tjejerna var där igen, men jag bryr mig inte så mycket om dem nu. Eller nu säger min hjärna någonting, att jag ska... Nej. Den sa... Nej, snälla, gör inte det. Den sa att jag skulle gå till de coola tjejerna, men sen bad mig. Nej, gör inte det, snälla. Tjena, Oskar. Ja, tjena, Theodor. Hej, Nils. Tjena, Oskar. Ja, tjena, Felix. Nils sa något. Sa jag något annorlunda till Felix? Eller vad sa jag? Ja, tja. Hej, vi ska ha engelska nu. Vad ska du ha? Idrott, men det kan dröja mer än innan. Hej då, tjejer. Den här dörren ska vara öppen. Va? Ja. Hej, hej. Tjena. Vi är hans fans. Har du ätit någon tacos idag? Ja, det var gott. Väldigt gott med tacos. Men det var ännu godare än köttfärs. Köttfärs är inte så gott. Gillar du vegetarian? Jag är inte vegetarian, men i alla fall. Men du gillar inte kött? Jo, men jag gillar inte köttfärs. Nej, det är bra. Gillar du gillar väl soja? Köttbullar är inte heller gott. Tycker du inte om köttfärsbullar? Gillar du korv då?
Ja, korv är ganska gott. Varmkorv. Mm-hmm. Med ketchup och senap. Nej, jag gillar inte ketchup och senap. Rostad lök är inte heller gott. Jag gillar inte en enda lök. Ha det bra. Det jag mer ska kolla är i alla fall om det är några på fotbollsplan. Åh, Jorge, min fucking bram, ska jag snart röka några gram och poppa lite tram. Åh, Jorge, min fucking broder, det är så synd att du har en annan moder. En annan fucking moder, yeah. Jorge är någon som jag inte vet vem det är, men det låten heter så. Bram är en kompis som man fightas mot, eller har fightats mot någon gång. Röka några gram är droger. Poppa lite tram, det är också droger. Broder är... Det är egentligen inte någon med syskon att göra. Egentligen broder är det där. Det är någon som man... Det är en kompis som inte riktigt går i klassen. Det är en kompis som går i parallellklass liksom. Och som man mest har kört mot ibland. Det är typ en broder liksom. Och moder är en mamma liksom. Alltså det ekar mot skogen. Alltså, ja! Alltså din feta kossa. Ja. Felfeta kossa. Om saker kan avgöras roligt. Ragga enkelt, inte mera. Ensamma rara söner är mitt namn. För om är... Om... Saker kan avgöras roligt, ragga, enkelt, inte mera ensamma, rara söner. Där är Lukas Hannes. Eller jag ska sjunga. Åh, Hugo, min fucking bram, ska jag snart röka många gram. Ska jag göra de andra här uppe? Och poppa mycket tram. Åh, Hannes, min fucking broder, det är så synd att du har en annan moder och en annan fucking fader. Oskar, hur går Neddim då med? Neddim och de andra vet jag inte vad de är. Hannes och Jack och de. Hannes P, Jack, Neddim, Max. Max är sjuk. Max är sjuk? Ja. Men där är ju din storebror Hannes. Ja, tja Hampus! Tjena, är det en video eller? Ja! Tjena, tjena! Vänta, vänta, vänta! Håll den öppen, håll den öppen! Nej! Oj, det gick snabbt att öppna den ändå. Du kan spara till mig. Greta. Nej, kolla, du sparar inte till mig. Och så kan jag ge dem. Nej. Spara till mig. Nej, vi sparar inte till dem. Ja. Noah. Vilken buse. Oskar. Kommer du ihåg mig? Jag ringde dig. På Snap. Va? Ditt fan. Ja. Kommer du ihåg mig?
Och så jag vet. Tell me something your mom doesn't know. Noah är verkligen en buse. Men Emilia, inte alls. Han är också en buse. Okej. Oskar. Det är bra. Men Oskar, jag ska här i ljudkanalen. Ja, det har du sagt. Tjena! Tjena! Får man vara? Du följer vloggen eller? Kolla, vi prenumererar på din YouTube-kanal igår. Det är jättebra! Jättebra! Jag är inte rosa vars. Det här är typ allt om vloggen. Så, hej då!